God morgon, Kristoffer från Guiden och Elbil här och jag står här vid Ionity med en Skoda Enyaq IV80X. Det här är en bil jag testar den här veckan och i den här videon ska vi göra ett räckviddstest med den. Bilen i sig har ett batteri på 82 kWh där 77 kWh är användbart. X betyder att det är en fyrhjulsdrift, så vi har dubbla motorer på totalt 195 kW eller 265 hästar. VLTP på den här bilen är 491 km och vi får väl se. Det är ju blandad körning så det lär ju inte vara något vi kommer upp i. Jag tycker att vi hoppar in och kollar hur mycket procent jag har och sen börjar vi med 90-sträckan helt enkelt. Det finns ju inget att vänta på. Och hjulen på den här bilen är ju riktigt stora. Här i bak så har vi 255 40 21 och kollar vi i fronten så har vi 235 45 21. Så det är inga små saker här. Bilen går naturligtvis att få med mindre. Välkomna in i Skoda Enyaq och jag tänker att det är inte så mycket annat att göra än att återställa trippen och se hur mycket batteri vi har. Går vi in på fordon för vi kan inte se det i förardisplayen, vad jag vet i alla fall. Men fordon går vi in på så ser vi att jag har 85% batteri. Det borde kunna räcka för att göra den vanliga sträckan. Om vi går ner till data här så kan vi gå till långtids och så återställer vi trippen. Och den är helt återställd. Då finns det inget annat att göra än att köra. Då var det dags att svänga av här i Gävle efter 1 timme och 4 minuter. Vi har åkt 94 km än så länge. Genomsnittlig hastighet är 88 km. Jag har trippen på 93 km eftersom det är 90 enligt GPSen. Vi har en förbrukning på 15,4 kWh per 100 km. Om det är bra eller dåligt är svårt att säga så här första omgången. Och jag har ju inte min tabell framför mig heller så jag minns inte riktigt hur siffrorna brukar se ut. Det är 23 grader varmt ute så det är skönt och jag har temperaturen här inne på 19 grader. Jag ändrade det när jag åkte iväg, jag höll på att missa det men jag kommer ihåg det till slut. Jag har ju samma inställning på alla de här räckviddstesterna som jag gör. Kör även i B-läget istället för att köra i fri rullning och det är för att jag började med det och det blir lite skevt om man byter taktik under om man byter en testmetod skulle jag säga mellan bilarna så att vi kör samma som vanligt. Nu åker vi upp på E4 igen hem till Uppsala för att ladda och sen så kör vi 120 sträckan. Då är jag tillbaka här i Uppsala och om vi tar en titt på datan så säger bilen att vi har åkt 188 km. Som vanligt så vet jag att den här sträckan är 191 km och jag kommer fortsätta räkna på det. Det har tagit 2 timmar och 9 minuter. Vi har en genomsnittlig hastighet på 88 km på den och vi har en förbrukning enligt bilen på 16 kWh per 100 km. Procenten glömde jag helt bort att prata om när vi åkte förbi eller när vi vände i Gävle. Men vi började som sagt med 81% och nu har vi 43%. Så vi har gjort av med 42% då, vilket betyder att jag skulle alltså kunna åka 19 mil till då på den här procenten. Så att det här kan nog bli ett bra resultat. Nu ska jag peta i laddan i bilen och så ska vi köra 120-sträckan. Då så, då har jag laddat och vi har kommit upp i 81% så att det är bara dags att återställa trippen här igen. Sådär och sen är det bara att köra iväg. Det har regnat här under tiden medan jag har stått och laddat men det har slutat och marken har börjat torka upp igen så att förhoppningsvis får vi samma som tidigare. Jag ska ställa in temperaturen på 19 grader här. Så. Så är allting samma som förra gången. Nu kör vi 123 km i timmen då. Svänger vi av i Gävle nu då. Vi har åkt 93 km den här gången. Den borde ändra till 94 när som helst här snart. Vi har en genomsnittlig hastighet på 114 km. Och förbrukningen är just nu på 20,5 kWh per
100 kilometer. Ska vi kolla vad procenten är då den här gången? Så ser vi att den är på 55%. Jag kommer faktiskt inte ihåg hur mycket jag lämnade med, men det, ja, det är dåligt av mig. Men 55% batteri har vi i alla fall. Går vi tillbaka till datan här och så långtids, ja, precis. Och så hamnar vi bakom en trekant. Men upp på E4 igen, hem, och sen så är det klart. Så där, då är jag tillbaka igen, och det var nog en hel del motvind hem, för att förbrukningen har verkligen gått upp. Så sträckan var ju 188 km enligt bilen. Jag säger 191 km, så det är det jag kommer räkna på. Genomsnittshastigheten var 114 km och vi har en förbrukning på 22,4 kWh per 100 km. Batteriet är på 22%. Så att, som sagt, jag har ju glömt bort hur mycket det var från början, men det vet ju ni. Och det kommer jag såklart ta reda på igen innan jag avslutar den här videon, när jag har räknat om lite sådana grejer. Men först främst ska jag ladda. Då har jag gjort min uträkning här, och det är ibland några som har funderat över hur jag gör den här uträkningen. Och det jag gör är att jag kollar hur många kilowattimmar som går på 1%. Och sen så kollar jag med hur många procent som har gjorts av med under resan. Och på det viset kan jag då få fram hur många kilowattimmar som har använts. Och därmed räkna ut den teoretiska räckvidden. Så till exempel den här Skodan har ett användbart batteri på 77 kilowattimmar, som jag sa i början. För 90-sträckan så gjorde vi av med 42%. Vi åkte ju från 85 till 43%. Och sträckan som var 191 km. Och det här kan jag då använda för att sen räkna ut hela ölförbrukningen och därmed också den teoretiska räckvidden. Och om vi går vidare till förbrukningen, så blev den då 169 wattimmar per kilometer, vilket ger en teoretisk räckvidd på 455 kilometer om man använder 100% av batteriet. Det är ju nästan ända upp i 491 på kilometer VLTP, men då är det blandad körning, det här var 90 konstant, så att jag tycker ändå att 45 mil är ändå riktigt bra. Men om man istället använder sig av 80% av batteriet, så kommer man 364 km. Och använder man det här 10-80-spannet, alltså 70% av batteriet. Man brukar oftast rekommendera att man går ner till 10%, laddar upp till 80% och sen kör man vidare. Och då blir det 70% av batteriet. Då kommer man alltså 318 km, vilket fortfarande är i princip 32 mil om man kör i 90. Går vi vidare till 120-testet, så har bilen fortfarande bara 77 kWh användbart batteri. Vi åkte 191 km, men den här gången gjorde vi av med 59% av batteriet. Och då blir det en förbrukning på 238 wattimmar per kilometer. 100% av batteriet blev 324 km. Och om vi använder 80% så är det 259 km. Och 70%, alltså det här 10-80-spannet, blir då 222 kilometer. Så en dipp på 8 mil ungefär om man ökar hastigheten från 90 till 120. Man brukar ju ofta säga det, att elbil mår som bäst runt 80-90 där omkring. Allt över 100, det slukar ju enorma mängder för energi, och det syns ju i det här testet och i princip alla andra tester som jag gör också, så det är absolut ingenting unikt för Skoda. Man kan också se på den totala bilden här att Tesla Model Y är en mer effektiv bil än vad Skoda Enyaq är. Det i sig är väl inget konstigt. Model Y är ju mer effektiv för luftflödet än den här fyrkantiga lådan som jag nu sitter i. Det skulle ju vara intressant att göra det här testet sommartid med en ID4 GTX. Jag ska försöka få tag i en folkvagn. Ni har mail från mig, eller ett par. Också vore ju helt klart intressant typ BMW iX och den modellår 2022 av Tesla Model Y, som har fått lite mer batteri och sådana saker. Gärna performance, den skulle inte vara helt fel. Så det finns ju helt klart fler bilar att testa med, men jag tycker ändå att Skoda Enyaq gör ett bra resultat.
Men i och med det så skulle jag vilja tacka för att ni har tittat på den här videon. Om ni gillade den så ge en tumme upp. Om ni inte prenumererar redan så se till att göra det för att se fler Skoda Enyaq. Och det finns en spellista i beskrivningen där jag släpper alla mina videos om den här bilen. Jag kommer också såklart köra fler bilar på kanalen och prata allt annat, massa annat om elbil och sånt i övrigt. Så glöm inte att prenumerera så får ni ha en fortsatt fin dag så hörs vi i en annan video. Hej på er!